Daniel Kinström är jobbar inom industriell marknadsföring, vilket egentligen handlar om hur olika företag gör affärer med varandra. Hur man kan samarbeta, interagera, skapa värde på olika sätt. Så det är lite grann utgångspunkten i det jag gör. Jag har jobbat mycket runt just det här med tillväxt i små och medelstora företag, så det är jättespännande att vara här. Precis som Daniel och Elise var inne på så har vi också, jobbar vi med den här typen av företag också i vår undervisning på Linköpings universitet. Så det känns jätteroligt. Just nu har vi ett program med fyra stycken scale-up-företag som är med och där studenter tittar och jobbar tillsammans med dem. Företag på lite olika typer av frågeställningar, så att det känns jättespännande att få vara med i den här typen av kontext. Och som Daniel sa så har jag funnits med lite grann som en hangaround under en liten tid också. Så att det känns kul att stå här framför er också. Men vi kommer komma tillbaka till det lite grann, just det här med marknadsstrategier också. Det vill säga att mitt fokus handlar ju om hur man kan jobba ut mot en marknad, ut mot andra kunder, mot företag och så vidare. Så att den typen av fokus. Jag tänkte vi kunde börja, som det är första nu på morgonen, så ska vi börja med lite välbekanta områden. Vad menar vi egentligen med tillväxt när vi pratar? För det kommer styra lite grann vilken typ av frågeställningar vi gör, vilken typ av fokus vi har och vad vi lägger att välja att lägga våra resurser på, beroende på lite grann hur vi ser på det här med tillväxt. Först och främst, det vanliga är ju naturligtvis att det handlar om omsättning, va? En omsättningsökning, det är det som är tillväxt. Vi vill öka våra intäkter på olika sätt. Det är ju kanske det vanligaste sättet att se på det. Det kan ju också vara antal anställda naturligtvis. Tar vi ut ett regionalt perspektiv så är det här jätteintressant. Politikerna styr ju runt det här med antal anställda till viss del också, vilket gör det ännu som en intressant aspekt att ha med sig in. Och beroende på bara på den här skillnaden, beroende på om vi fokuserar på det här eller på det här, så kommer vi ha olika typer av utmaningar i vår tillväxtresa. Naturligtvis kopplar de just till varandra, men när det är det här som är i fokus så är det ju rekryteringsaspekter som kanske är första prioritet. Är det det här vi tittar på, ja, då kanske det är försäljningsaktiviteter. Naturligtvis går de ju hand i hand till viss del, men ändå lite olika fokus. Det här med lönsamhet är ju intressant också, eller hur? Spotify har ju varit nu på Netflix ganska länge. Det tog ju ganska lång tid innan deras tillväxt var lönsam i rena vinsttermer. Hur ser vi på det här med lönsamhet? Ska det vara en del av det vi gör? I så fall så kommer det också sätta ramar för hur vi väljer att se på tillväxt, vad vi väljer att göra, vad vi väljer att fokusera på. Branschspecifika aspekter behöver vi kanske också fundera runt. Marknaden som sådan, vi kommer till om en liten stund. Är det så att branschen har en viss typ av tillväxt som gör att vi måste förhålla oss till? Är det en ny bransch som håller på att växa fram? Agerar vi på en etablerad marknad? Är det en lågmarginalsbransch vi jobbar inom? Vad kommer det att få för konsekvenser i det vi väljer att göra? Vi har också den här aspekten som vi måste fundera runt. Vad betyder den för oss? Typiskt sett när vi pratar om hållbar tillväxt så betyder det att vi har tillväxt över tid. Eller hur? Vi har tillväxt över en längre tidsperiod. Hållbar tillväxt nu för tiden betyder ju mycket mer. Det betyder ju att, okej, hur ser vi på social hållbarhet? Hur ser vi på ekologisk hållbarhet? Hur ser vi på triple bottom line tankar? Hur behöver vi agera där kopplat till tillväxt? Finns det en motsättning eller kan de gå hand i hand? Den behöver vi också fundera runt. Det finns ju naturligtvis en massa andra saker, men som sagt, bara för att spela upp den här tanken, att vi behöver fundera lite grann runt om man inte redan har gjort det. Vad ser vi som tillväxt? Vad är vår målbild? För det kommer styra vilka typer av strategiska initiativ vi tar, hur vi designar vår affärsmodell, vilka typer av kunder vi jobbar med och så vidare och så vidare. Så lite som en startpunkt. Vi kan också ytterligare fundera lite grann runt om det är så att det är marknadsskapad tillväxt som vi funderar och kan dra nytta av. Eller om det är det här egna företagsskapade tillväxten. En väldigt enkel uppdelning på hur vi kan se på saker och ting. Där vi då har marknadsskapad tillväxt som bygger på att vi har en marknad som växer av sig själv. Som vi bara kan egentligen hänga med i, surfa på. Det är naturligtvis en skön situation, va? Men det är inte alltid så att vi kan göra det, och speciellt kanske inte över tid. Vi har ju flera exempel på tillväxtresor, inte minst i Sverige, där vi har företag som har vuxit tillsammans med en kund. Och där har de fått sin tillväxtresa. Man har egentligen en kund som man jobbar ganska mycket med. Det har ju sina utmaningar, man blir beroende och annat förstås. Men det är ett sätt att skapa tillväxt, eller hur? Sen har vi egenskapad tillväxt genom försäljning, och sen kan man ju givetvis köpa sig tillväxt också, vara förvärvad tillväxt. Lite förenklat. Anledningen till att jag säger det här är att jag vill bara visa på att det är framförallt den organiska tillväxten. Som vi fokuserar på.
Det här är ju nog så viktigt, men någonting som vi kanske bortser ifrån i diskussionen här idag, som vi typiskt sett inte tittar på i vår forskning, bara så vi har med oss den in. Den här är den som man kan styra lite tydligare i resa, och den som driver då utmaningarna i en tillväxtresa. Lite kort, som jag sa, lite grann runt det här med begrepp. Jag tycker det är en bra plattform som vi kan ha med oss under dagen också. Vad tänker vi på med typ av tillväxt? Vad är vår startpunkt i när vi tänker på det här med tillväxt? Dynamiken under en tillväxtresa. Vi ska ha tillväxtresan som fokus egentligen under hela den här dagen. Men en sån här sak som vi har sett när vi har jobbat, som vi tycker är lite kul att prata om. Sen kan det ju givetvis bero lite grann på företag och situation. Men vi ser att det finns lite olika typer av faser i en tillväxtresa. Där man börjar lite grann med det här som vi kallar entreprenöriell tillväxt. Man bygger kanske på en eller ett par entreprenörer som driver den här frågan väldigt tydligt. Man kan hantera den individuellt. Vdn är säljaren, marknadschef, vdn kanske är ägare, vdn sitter i styrelsen. Alla gör allting, för vi har en ganska liten koherent grupp som vi kan jobba med. Vi kommer lite grann till det senare, att det kan bli en utmaning längre fram. Någonstans så når man ju den här typen av växlingszon, som vi kallar det. Eller utmaningszon kanske, där vi inser att jag som individ, om jag nu är vd till exempel, inte kan göra allting själv längre. Vi är så pass många att vi måste börja delegera, vi måste börja skapa ledningsplattformar, vi måste börja bygga en organisation. Gör vi inte det, så finns det risk för att vi kommer fallera, för att vi klarar inte av att hålla alla bollar i luften. Det är det vi kallar växling, så vi måste växla upp. Vi måste skapa någonting som gör det möjligt för oss att gå in i det vi kallar, det här är bara våra begrepp, strukturerad tillväxt. Där vi kan börja skapa det här som inte bara beror på att jag som individ tycker det är kul och kan driva det här på ett bra sätt. Utan vi är flera som kan göra det systematiskt. Och det är väl här någonstans som man landar runt 50 personer, om vi ska ta kopplingen till fokus idag. Det finns ju naturligtvis fler växlingszoner. Vi ser att det finns en växlingszon när vi börjar närma oss det som vi kallar systematisk tillväxt. Där man kanske börjar intressera sig för börsintroduktion. Man börjar titta på de här bitarna. Då måste vi också växla upp och skapa en professionalism i vår organisation på ett annat sätt än vi kanske haft tidigare. Så vi får den här tydliga systematiska tillväxten över tid som tilltalar till exempel aktieägare och annat. Det är en annan typ av tillväxtzon. Men framförallt så är väl den här som vi kommer titta mycket på idag då, i våra diskussioner med både företag och andra forskare. Men det vi behöver ta med oss då framförallt, tycker jag, att tänka på lite grann är ju, och det är ju inga nyheter för er här. Tillväxt förändras över tid. Vi behöver följa med i den förändringen. Se till att vi förändras med tillväxten. Vi kan inte vara samma person, eller samma person kan vi vara, med samma organisation, samma företag här nere som vi är här borta. Det måste hända saker. Det formas i dagliga arbetet. Det vi gör är det som driver tillväxt. Det kommer vi se lite längre fram också. Jag tror att vi kommer höra det från övriga talare också. Att det är vi som gör tillväxten, så vi måste bestämma oss för vad vi tycker och vad vi vill göra. Vi behöver bredda vår syn på tillväxt, att inte bara, kanske kopplat till tidigare bilden, inte bara tänka på omsättning. Det finns andra aspekter också. Vi har jobbat med många företag som plockar in begrepp som kultur, värderingar i det här tillväxt. Hur säkerställer vi att det följer med? För vi vill ju vara en viss typ av företag många gånger. Hur hanterar vi det när vi växer och blir många? Så vi behöver bredda och ta in flera olika dimensioner i det vi jobbar med när vi jobbar med tillväxt. Kravbilderna ändras, jag har pratat om, och ledningsfunktionen förändras. Den här kommer vi prata mer om Jason lite senare under dagen. Kommer vi ta upp den här frågan lite mer specifikt. Och även en del av våra andra talare med, tror jag. Lite grann bara att det händer saker under resans gång. Vi behöver göra förändringar under vissa tidpunkter. Naturligtvis vill vi göra det kontinuerligt. Men det finns väldigt tydliga sådana här brytpunkter som vi kan se i det vi har tittat på företaget. Okej, nu måste vi skapa en plattform som ser annorlunda ut än den vi haft tidigare. Ni såg också att bara, jag tycker den här är lite rolig att prata om, det därför jag tog upp den här, jag tror den är relevant också. Men jag kommer från marknadssidan, och det här med marknadsstrategier för tillväxt är lite intressant. Hur kan vi agera över tid? För det är inte bara så att organisationen förändras, utan det är också så att när marknaden växer och vi får en större och större roll på en marknad, eller vi får nya typer av kunder, eller vårt erbjudande utvecklas, så behöver vi förändra hur vi ser på saker och ting också, hur vi agerar. Och ett sätt som ni säkert kanske har hört talas om, det är en sån här klassisk aspekt, crossing the chasm. Hur tar vi oss från att vara den här 0 till, ja, kanske 50 företaget till att bli
den här som växer och får en större roll, om vi nu vill göra det. Det är naturligtvis inte så att alla vill gå på den tillväxtresan, men det här är ett sätt som jag tycker är lite spännande att se på det. Då har vi den här, som ni också känner igen, klassiska marknadstillväxtkurvan. Det vill säga, hur ser adoptionen ut när vi kommer med en ny produkt och en tjänst? Vi har innovatörer som börjar, de testar vad som helst, bara det är nytt ungefär, va? Eller hur? Vi har ett antal tidiga användare som är intresserade av ny teknik men har lite större krav. Vi har en tidig majoritet volymkunder då, när vi börjar växa. Någonstans här då, så börjar vi dyka upp i den här växlingszonen kanske då, va? Beroende på bransch naturligtvis. Vi har en sen majoritet och vi har ett antal skeptiker som är lite så sura, som inte vill vara med förrän det absolut måste. Va? Det känner vi igen lite grann. Plockar vi det här till olika typer av marknadsaspekter då, igen bara för att få lite vokabulär och någonting att diskutera runt, så har vi en tidig marknad här. Så det finns ju faktiskt en marknad för innovatörer och tidiga användare, som tur är. Va? Det är här vi börjar. Vi hittar några kunder som är väldigt intresserade av ny teknik och det vi kan. Det här är speciellt relevant och har man sett för tekniktunga företag som har högteknologiska typer av erbjudanden. Vi har den här avgrunden, den här är chasmen då, för här ser man då att det är svårt för många företag att ta steget från de här tidiga användarna, att hitta ett fotfäste på den här tidiga marknaden och hitta hur ska vi ta oss över och börja bygga volym. Här är vi ju ganska små fortfarande och gör mycket kundanpassningar, vi jobbar en och en mot våra kunder. Det klarar vi inte av om vi vill växa och bli större i den mån att det är vår målbild. Vi har vad som kallas bowlinghallen här, lite konstigt begrepp kanske, men det handlar om att ni vet när man bowlar så har vi ju alla käglorna. Då gäller det att hitta den här första käglan som ska slå ner de andra. Vi gäller att hitta den här fotfästet, den första nischen som vi kan nå in på, som sen kan hjälpa oss att slå ner andra käglor. Och där har vi också sett, och det känner ni kanske igen också, att just den här hoppet här, att börja jobba med mer specifikt en typ av kund. Det är den här vi ska fylla hela kundbehovet hos för att få en koppling. Istället för att kanske hoppa från tuva till tuva och ta alla affärer som dyker upp. Här måste vi bestämma oss, vi måste fokusera på någonting. Igen, lite förenklat i den här kundresan naturligtvis, va? Tillväxtresan. Vi har tornadon, det handlar om att vi ska driva upp och komma snabbt upp på hög nivå i termer av att vi hittar den här bowlingkärlen som kan hjälpa oss att slå ner andra kärlor. En nisch som kan hjälpa oss att nå in i andra nischer, näraliggande kunder och kundaspekter. Då kommer vi upp och får den här farten, får den här volymen nästan per automatik. För vi börjar bli accepterade, vi får kanske en dominant design på en marknad och så vidare och så vidare. Vi har Stora torget, här rullar det på, Main Street på engelska då kanske om man känner igen det begreppet. Här är affärer rullar på, här har vi ett etablerat marknadsandel, vi är ganska stora kanske inom våra nischer. Och sen har vi kanske lågprisbordet på slutet här då när det handlar om effektivitet och lågpris för att få de här skeptikerna att vara intresserade av oss och jobba vidare. Bara en väldigt kort så här, som jag tycker man kan fundera runt och prata lite grann runt. Vi använder ofta den här när vi diskuterar med företag. Vi får en diskussion, det kanske inte är relevant för alla, men man får en fundering runt om... Välkommen. Vi får en fundering runt lite olika saker som man kanske inte har tänkt på tidigare. Men jag lovar ju koppling till marknadsstrategier då, va? Och då kan vi ju se lite förenklat att här borta någonstans, när vi är här, då är det en produktledarskap. Det är där vi ska fokusera på, det är där vi jobbar med. För att driva vår tillväxtresa. Vi är produktledare, vi är teknikledare. Och det är naturligtvis intressant kopplat till våra innovatörer och tidiga användare som är intresserade av teknik. Det gör kanske inte så mycket om produkten erbjuder att det inte är 100% färdigt. För de är beredda att jobba med oss för att nå i mål. Det funkar inte här där vi pratar om pragmatiker lite grann. Va? Kunder som är intresserade av någonting som funkar. Här bör man istället då jobba med nischstrategier och problemlösning, det vill säga fokusera och lösa 100% av någon kundgrupps problem så att vi får det fotfästet som vi sen kan ta avstamp ifrån och ta nästa steg i vår resa. Kanske hitta en näraliggande nisch, någon typ av aspekt som vi kan jobba vidare med. Igen, förenklat naturligtvis, va? Men helt annan typ av marknadsstrategi som vi behöver jobba med, så att det är inte bara organisationen som förändras och inte bara vårt sätt att se på saker och ting, att vi måste också jobba ut mot marknaden på olika sätt, typiskt sett i en resa. I tornadon då, där vi får många kunder, vi börjar närma oss volym, då handlar det inte om att kundanpassa, för det har vi inte tid att göra om vi ska växa
om det där är målbilden, utan här måste vi uppskala upp och standardisera vårt erbjudande så vi kan leverera snabbt till alla våra kunder som kommer springande till oss, för vi har slagit ner alla de här käglorna. Här borta på Stora torget så börjar det dyka upp konkurrenter. Då måste vi börja jobba med mervärden mot våra kunder. Vi har en stor kundbas. Men nu börjar det komma konkurrenter som börjar imitera kanske, och det börjar bli lite okej, nyhetens behag lägger sig potentiellt. Vi kallar det plus ett, det vill säga okej, vi har vårt erbjudande, vi måste lägga till någonting mer. Många av er känner igen det, inte minst här med hjälp av tjänstifiering. Vi har en produkt som är väldigt bra, men vi lägger till tjänster för att fånga kunden och differentiera oss fortsättningsvis när det dyker upp konkurrenter som har liknande erbjudanden. Kundbehoven driver här också för att vi ska bibehålla vår position och fortsätta leverera värde då, naturligtvis över tid. Och här nere, inte minst då, om vi vill vara här eller hamna här, många hoppar ju av innan vi kommer hit. För det är inte de här kunderna vi vill ha, utan vi vill börja ny, försöka hitta nya produktledaregenskaper som vi kan börja den resan igen då. Men här är ju mycket fokus på kundeffektivitet eller då förmågan att flytta kunder från en existerande lösning som är här nere till en lösning som kanske är på väg här igen va. Så vi behöver förändra våra marknadsstrategier över resans gång, naturligtvis lika väl som vi behöver förändra våra interna organisationsstrukturer och ledarskapsplattformar och så vidare och så vidare. Igen, som sagt, var en liten startpunkt, så vi har lite saker vi kan tänka på under dagen förhoppningsvis. Men jag lovar ju också att prata om utmaningar i tillväxtresan. Och det här är baserat på en studie som vi gjorde för några år sedan med över 100 regionala företag i Östergötland, lite grann vad de upplever som utmaningar. Jag tänkte prata lite kort om dem så vi får en känsla för vad finns det för saker som vi behöver tänka på när vi växer. Det var företag i precis er situation som är på väg och har en ambition att växa, är på gång att komma in i den här växlingszonen som vi pratar om. Man kanske är någonstans här och ska ta sig och börja se, vill vi röra oss in i den här, kan vi röra oss in i den här tornadon, om vi ska använda det begreppet. Vi delar upp de här i tre väldigt övergripande bitar, men igen då, tittar vi på litteratur som har gjort, så var det mycket fokus på affärsaspekten och tillväxtutmaningarna handlade väldigt mycket om sälj. Hur ska vi sälja? Effektiv sälj, aggressiv sälj, sälj. Och det är naturligtvis en viktig del. Men vi såg att det fanns väldigt många som jobbade med utmaningar inom ledarskapet. Vi såg också medarbetaraspekten, det här med kultur, värderingar. Hur får vi det att följa med? Många startar företag för man har någon form av känsla för och tanke på hur man vill göra. De första som kommer in i bolaget har samma typ av tankeställning, kanske kulturella värderingar. Hur får vi med det när vi växer och blir 50, 100, 200 personer? Hur agerar vi då? Lite kort, bara några sådana här nedslag igen, bara för att öppna upp och skapa lite tankar och kanske lite inspiration. Tänk på hela affärsmodellen, ja det kanske är givet, men vi såg att man inte gjorde det. Man fokuserade på produkten, man fokuserade på försäljning, man glömde bort saker som, ska vi ändra intäktsmodell? Vilka nyckelresurser behöver vi? Hur ser våra interna resurser ut? Ska vi utveckla vår organisation på olika sätt? Så man behöver bredda synen på hela affären. Vi såg också någonting som många jobbade med var just det här näraliggande nischer och upselling, det vill säga att sälja mer till de kunderna vi har. Det var ett enkelt sätt att börja den här tillväxtresan. Det vill säga ta sig från de här tidiga innovatörerna till bowlinghallen och till tornadon. Hitta den här första bowlingkärlen och sen börja jobba i närheten av dem. Hitta kunder som är liknande som vi kan expandera utifrån. Och det innebär ju att vi måste hålla koll på omvärlden. För det var någonting som utifrån mitt perspektiv så naturligtvis jag tittade på som marknadsintresserad. Men det var väldigt svaga resurstilldelningar kopplat till omvärldsbevakning, till kundanalys, till marknadsanalyser. Utan här körde man på rätt mycket inte ni naturligtvis. I vanliga hjulspår jobbade med de kunderna man hade och man var ganska nöjd med det. Och det är helt okej naturligtvis. Men ur tillväxtresperspektiv så behöver man ju jobba lite mer systematiskt med det här för att se vad finns möjligheterna, hur ska vi fånga värde och så vidare. Ledaraspekten, ja, bredda ledarskapsplattformen, det går inte att göra allting själv. Utan vi måste ta oss vidare därifrån på något sätt. Och det handlar ju om att låta andra vara med, låta andra leda och så vidare, lära andra att leda. Bredda, plocka in nya personer. Vi kan inte ha
i många exempel en vd som jag sa är marknadschef, vd, personalansvarig, styrelseordförande och ägare. Det är ju en jättemix va? Och det går ju i början, men i längden så kommer man ju inte orka med och det kommer fastna i olika saker. Hitta vägar för kultur- och visionskommunikation framförallt, och någonting som jag tyckte var intressant som tidigare så tittade jag mycket på större företag. Och då var inte det här lika tydligt, men med små företag så fanns det en väldigt stark visions- och värderingsdrivning, så är hos många. Och det här att kunna, när vi växer då, säkerställa den här typen av kultur och vision som jag har, de värderingarna som finns, att de följer med ut organisationen när vi växer, var någonting som var en utmaning för många. Hur säkerställer jag att vi agerar på det sätt som jag vill ut mot våra kunder över tid? På medarbetarsidan. Igen, någonting som kan vara svårt för mindre företag, typiskt sett kanske att skapa de här utvecklingsmöjligheterna för anställda. Hur kan vi få anställda att växa över tid? Hur kan vi ha olika typer av roller? Hur kan vi säkerställa kompetensutveckling? Vilka typer av olika, vad ska vi säga, vägar framåt och uppåt hierarkiskt sett i en liten organisation finns det? Och hur säkerställer vi den typen av diskussioner? Det är någonting som driver många, speciellt kanske när vi börjar närma oss 50. Mellan 50 och 100, då det börjar bli så pass många att vi behöver bygga någon form av struktur. Inte nödvändigtvis hierarkiskt, men någon form av struktur i alla fall. Tja. Rekryteringsaspekten naturligtvis, det ska man inte prata så mycket om, men den var någonting som var väldigt, som många tog upp. Det här var ju för några, kanske ett par, två år sedan, och då var det ju högkonjunktur, så det var jättesvårt att få folk oavsett vad det handlar om. Men den här biten tycker jag är viktigt att poängtera. Intern rekrytering. Kopplat till den då naturligtvis. Hur säkerställer vi att vi kan fånga upp de som vill framåt, de som kan driva internt? Genom olika typer av program, genom att skicka vägen på sådana här typer av nätverksträffar och annat. Den är någonting som jag tror finns stor möjlighet att utveckla. Och sen det här, vad betyder det här med skalbara organisationer naturligtvis? Men den är också intressant, hur säkerställer vi att vi kan över tid fungera det här? Om vi nu ser att vi har en tillväxtresa så vi vill bli miljard, eller vad det nu är för målbild vi har i omsättning, då måste vi säkerställa att vi kan växa så att det kanske inte är en linjär tillväxt mellan antal anställda och intäkter, för det kommer vi inte hålla i längden kanske. Här måste vi se hur kan vi bryta det i så fall, hur kan vi hantera att vi kommer växa ganska mycket över tid. Det här med skalbarheten kopplat till organisation, till erbjudande, till produktion, till vad det nu handlar om för någonting. Om vi går från 10 kunder till 1000 kunder, hur säkerställer vi att vi kan hantera de här 1000 kunderna på det sätt som vi vill att de ska vara hanterade, som vi gjorde när de var 10. Sen kanske inte det går. Då behöver vi göra en kundanalys och vi är tillbaka där vi började vara här uppe. Vilka kunder är det vi behöver jobba nära med? Vilka kan vi kanske hantera lite grann vid sidan om? Det känner vi ju igen från oss som konsumenter, va? När vi upptäcker att vi är inte så viktiga för vissa typer av företag. Då får vi inte riktigt den hjälpen som vi vill ha kanske. Vi ställer till 10 över. Ja, bra. Så det här var egentligen, det här var bara några sådana här nedslag. Det här bygger på, jag tror det var nästan 400 individuella utmaningar som vi hittade hos de här företagen. Men vi har försökt klumpa ihop dem för att få lite grann att prata runt och någonting att liksom fokusera på. Så det här är några av de nedslagen som vi har sett som är intressanta. Bara ett sånt här exempel på hur det kan bli. Jag tror, nu kanske jag slår upp en öppen dörr här Jason, men du ska prata lite grann om det här längre fram sen. Men bara ett sånt här som vi har sett och som jag pratade lite grann om, hur utvecklas ledningsfunktionen över tid kopplat till de här utmaningarna. Bara som ett exempel på hur man kan borra sig ner i de här när man väl börjar titta på dem. Vem gör vad? Ja, vi sa det, ägare, styrelse, vd, ledningsgrupp. Hur hanterar vi den biten över tid? Vem gör vad här? Hur säkerställer vi att inte någon gör allt? Det är ju en redundansfråga också, en riskaspekt naturligtvis också i slutändan. Det går inte att göra allting själv. Det var jättemånga som vi satt och pratade om, men jag kan ju inte göra allting själv, men jag vill göra allting själv. Det var någonting som många vd eller chefer eller ägare sa. Men man upptäcker att det här funkar inte, speciellt inte om vi har en ambition att växa över tid. Leda andra att leda pratar vi om. Det är någonting som vi också måste börja jobba med. Många pratar om den här, jag vet inte om ni känner igen, jag måste våga släppa det operativa. Jag kan inte vara med och pilla i alla detaljer. Utan vi måste låta andra vara med här så jag kan prata om andra saker. Alternativt då, ta in strategisk hjälp. Jag vill göra det här, det är det här som jag är bra på. Det är det här jag vill göra. Jag kanske vill sälja, jag kanske vill utveckla nya produkter. Jag kanske vill vara mer i det operativa, vilket naturligtvis är helt okej. Men då behöver man någon som kan hjälpa strategiskt.
Vi ser att det är väldigt många som plockar in en extern vd för att försöka driva den här frågan. Eller man plockar in professionella, mer professionell hjälp i styrelsen för att driva den här typen av frågeställningar. Bara som några exempel på saker som jag tror vi kommer prata vidare om under dagen också. Men på att man kan då borra sig ner i alla de här utmaningarna och se vad innebär det här för mig. Vad finns det för saker som jag kan driva vidare? Den här tycker jag är intressant också. Att fundera lite grann. Vem är det som behöver ledas? Och vi pratar mycket om det här med okej, ledningsfunktionens utveckling. Ja, men okej, ledning innebär att det är någon som vi måste leda. Annars så har vi ju ingen roll för ledningsfunktionen, va, egentligen, vad nu den innebär. Där har vi företaget och medarbetarna naturligtvis. Det är ju en nära kärna till dem som vi måste driva vidare på. Försöka leda och tala om okej, vi ska göra det här. Prioritera, resursfördela. Vad det nu handlar om. Men vi har ju andra aspekter också. Vi har leverantörer och kunder som vi kanske behöver leda tillväxt också. Leverantörerna som ska hjälpa oss att skapa tillväxt genom att leverera saker som vi behöver. Inte minst nu de senaste året kanske eller från pandemin också när det finns komponentbrist. Hur hanterar vi den biten? Kunderna med naturligtvis, om vi tänker oss den här kundresan kopplat till tillväxtresan, marknadsstrategiska tillväxtresan som vi pratar om. Hur kan vi hantera kundbehov? Hur kan vi kommunicera till kunder att om vi är här nere i vår kundresa så kan ni förvänta oss vissa saker. Men nu när vi rör oss hit, då finns det andra typer av krav. De här kanske också måste ledas. Vi måste styra. Nudging kanske man kommer ihåg från det här Nobelpriset för ett par år sedan. Man försöker styra kunder lite grann åt olika håll. Hur kan vi göra det på ett smart sätt och ett bra sätt? Så att vi kan få bäst utväxling av det vi gör. Konkurrenter, partners, intressant var också, kan vi styra konkurrenter eller kan vi tillsammans med konkurrenter, vilket vi ser i flera situationer, göra saker som gör att vår marknad tillsammans blir större eller våra kunder blir mer nöjda eller vi tillsammans kan växa. Competition pratar man ibland om, konkurrens och samarbete samtidigt. Och då kommer ju frågan som jag tycker är jättespännande men som jag inte ska prata så mycket mer om här idag för då kommer vi inte härifrån. Men det är just det här marknaden, behöver vi forma marknaden? Man pratar om market shaping. Kan vi styra form av marknaden på olika sätt så att den är redo för våran tillväxtresa? Och det låter kanske lite förmätet. Hur kan vi få marknaden att vara redo för våran resa? Men det kan vara ganska intressant sätt att tänka. Kan vi styra, förändra beteendemönster, kundbehov, prismekanismer, vad det nu handlar om, så att det passar våran resa? Vi får en helt ny typ av verktyg potentiellt som vi kan jobba med om vi har det perspektivet. Någonting att tänka på tycker jag i alla fall. Någonting som vi ser att väldigt många företag, kanske inte så mycket små och medelstora företag än, men många stora företag försöker hantera den här frågan lite grann. Hur kan vi forma marknaden så att den är mer attraktiv för oss och mer intressant för oss att jobba med? Inte bara se den som okej, vi är ute och de finns, utan vi kan förändra och styra den typen av logik. Några nedslag runt det här. Jag tänkte bara göra några mer såna här väldigt övergripande som avslutning, övergripande lärdomar som kanske mer är på individnivå än de här sakerna vi har pratat om tidigare, marknadsstrategiska aspekter, ledningsfunktionen, vilka ska vi leda som ju är kanske lite mer organisatoriska. Men någonting som vi hörde och pratade mycket om i det här programmet som vi hade runt tillväxtledarskap som ni kallar det, som ni kanske har talat om, det är att det utmanar det. Men rätt prioriterat och balanserat så kan det ge väldigt bra resultat. Vi såg alla de här utmaningarna som vi pratar om. Vi kan ju inte göra allting på en gång. Utan här måste vi ju välja, vad börjar vi bråka med för någonting? Vad är någonting som är relevant för oss och som vi behöver prioritera? Kanske koppla till där vi började då. Vad är det för typ av omsättning vi tittar på? Vill vi växa i antal anställda av någon anledning? Ja, men då kanske det är rekryteringsbollen som var här nere någonstans, som ni kommer ihåg. Som är det som vi behöver fokusera på framför allt. Hur hanterar vi det? Man kan också leda tillväxt på olika sätt. Den här ledarskapsaspekten, ledarskapsplattformen. Här gäller det att hitta ditt sätt och våga utvecklas i det. Inte bara titta på hur alla andra gör, utan det finns ju olika typer av ledarskap som vi kan jobba med. Och det kopplar ju framförallt kanske till mig som individ, till oss som grupp och till företaget som en enhet. Hur vill vi se den här saken? Här behöver man också sätta sig ner och fundera, reflektera, tänka igenom vad vill vi göra. Kanske prata, ta en tid och åka iväg och fundera runt de här sakerna.
igen och kopplat till den här operativa aspekten som jag nämnde tidigare. Man fastnar operativt. Vi måste lyfta oss, våga lyfta oss ibland och titta lite längre fram, fundera på de här lite större frågorna för att få den här bra plattformen att stå på. Och sist var det jag sa egentligen, kanske hoppa mig lite grann i förväg här, men skapa utrymme för reflektion. Bygg kontaktnät som den här gruppen här, prata med andra. Spring inte bara jättefort rakt fram. Det är klart att det är bra att springa jättefort. Men någonstans så behöver vi också fundera, springer vi åt rätt håll? Åtminstone över tid. Många gånger så säger man att det är bra att springa åt något håll. Det spelar inte så jävla stor roll vilket håll vi springer åt, vad vi springer. Men någonstans så måste vi börja fundera på, vänta nu här. Är det här rätt håll? Är det rätt sätt vi springer på? Ska vi ändra? Hur kan vi hantera den biten? Jo, just det var någonting som jag inte hade tänkt på, men som många av de deltagarna i programmet plockade upp som en jätteviktig del. När man hade gått och diskuterat de här sakerna var just utrymmet för reflektion. Våga ställa sig tillbaka, åka iväg, ta time out och fundera runt saker som inte är dag till dag och operativa. Bara några sådana här tre stycken saker som kanske ligger på en liten övergripande nivå som man igen kan ta med sig och fundera lite grann runt som vi har sett i alla fall. Jag tänkte stanna där egentligen efter en liten exposé över vad tillväxt kan vara, hur en tillväxtresa kan se ut marknadsstrategiskt, utmaningsmässigt och lite grann kanske runt organisatoriskt, vad kan vi tänka på. Vi har väl några minuter om det är någonting som har poppat upp som fråga innan vi byter över till den mer verklighetsnära diskussionen med företagen. Jag finns ju här på lunchen också. Ett medskick från dig till. Det är väldigt intressant. Jag har ju varit med i, jag tror jag kanske jobbat med 70 bolag sedan vi började. Och det är väldigt, du är otroligt duktig på att plocka ut liksom essensen i bolagens utmaning, tycker jag verkligen. Så att det är oerhört intressant att höra hur du på 20 minuter kan paketera ihop det här. Men om du ska ha ett medskick då till... Oj, jättesvårt. Det var rätt mycket nedkokat redan nu. Ja. Nej, men jag tycker egentligen det är svårt då att... för en professor, men du är ju duktig på ändå att våga säga någonting. Ja, det kan vi alltid prata kan vi göra. Jag tycker att de här tycker jag är intressanta. Det andra affärsmässiga är ju egentligen någonting som är, det funderar man på ganska mycket. Men just då, två saker. Dels den här tillväxtresan kopplat till marknadsstrategiska aspekter. Att vi behöver förändra hur vi kanske porträtterar oss själva på marknaden i den ena biten. Just den aspekten som man inte bara tittar på hur ska vi utveckla, hur ska vi förändra det vi gör internt. Utan också att vi kanske måste förändra hur vi syns på marknaden och hur vi adresserar våra kunder. Men sen också tycker jag den här, igen, det här var ingenting som jag hade med mig in när jag började den här forskningen runt SME-tillväxt, men det är någonting som har poppat upp, jätteviktigt tror jag. Så den vill jag skicka med, att våga ta utrymme att fundera, och iväg på en strategy retreat. Ta en dag och bara sitta ner och tänk, kanske runt ett ramverk om det handlar om marknadsskapande som jag gillar, eller om det handlar om värdeerbjudandeutveckling, eller om det handlar om affärsmodellsanalys, men våga ta ett steg tillbaka och höj blicken lite grann. Just det. Ja, men jag tänker, du har varit med vid något annat tillfälle, jag tyckte du sa en bra grej. Då pratade jag om det, berörde det lite, att man tittar på affärsmodellen, men jag kommer ihåg att du sa då att man kan liksom inte ändra en del heller. Nej. Ändrar man affärsmodell eller prismodell eller sätt att rekrytera, så får det konsekvenser för hela bolaget. Och det känns ju som det är ju en sak som man kanske ska fundera på faktiskt. Okej, gör vi någonting, vad händer i de andra delarna? Jättebra poäng. Jag vågar inte gå in på det här för att jag har hållit på alldeles för länge. Men helt rätt, att få sakerna att passa samman. Gör vi en förändring på ett ställe så måste det troligen förändras någon annanstans, så vi får en passning i helheten som gör att vi fungerar och blir effektiva över tid. Helt rätt så. Nu kommer det frågor. Nu kör vi längst bak först. Hur kan man få hjälp från dig? Det finns lite olika sätt. Ett som jag sa, som vi jobbade lite grann med nu, är att man får hjälp av studenter. Vi har två studenter här, va? Inte så att ni ska göra allting. Men som ett exempel på att man kan få lite hjälp att öppna ögonen och kanske få lite nya tankar och kritiska frågor från någon som inte är med i gamet, så att säga. Exjobb är ju en annan sån, att man kan få hjälp på den biten. Annars får man gärna kontakta mig om man är intresserad av ett föredrag eller en diskussion runt vad kan tänkas vara framåt. Vi jobbar ju just nu åtminstone mest
via olika plattformar som till exempel Scaleups eller Linköping Science Park i stort, eller Almi, eller ESP, ESBR eller vad det kan tänkas vara, där vi levererar innehåll och kunskapsaspekter. Så det är oftast genom de bitarna som vi just nu har vår spridning. Det finns ett program som heter Kunskapsbron bland annat, som vi jobbar lite grann med tillsammans med just Almi i det här fallet då. Men annars så är det enklaste att höra av sig till mig i så fall, så kan jag förhoppningsvis sprida vidare. Vi har ju fler, jag kanske outar Jason här nu, men det är ju, han kommer lite senare sen, men det är ju en annan kontakt in kanske. Mm. Men du nämnde till exempel åka iväg på en strategidag. Ja. Om man kunde få stöttning från dig eller någon annan då, moderera den? Och det skulle man säkert kunna få, absolut. Det är sånt vi jobbar med i Swedish Scaleups också, ja. Att man tillför strategisk kompetens. Vi har ju inte människor som gör jobbet åt den, utan vi har människor som ställer rätt typ av frågor hela tiden. För att vi tycker att det är oerhört viktigt att öka förmågan hos de som driver bolagen att förverkliga sin dröm då, och kanske formulera den också. Mm. Så att det är mycket där vi håller på med. Vi kör en fråga till. Ja, Louise. Jag fick maka den. Ja. Ja. Stort tack för en väldigt bra föreläsning, skulle jag säga, att börja med. Louise Feldin heter jag, jobbar med näringslivsfrågor på Linköpings kommun. Och jag var lite intresserad av den här studien 400 bolag som du berättade om. 100 bolag, 400 utmaningar. 400 utmaningar, hur många bolag var det? 100. 100 bolag, ja. Okej. 400 utmaningar. Och om du kunde se de här tre större utmaningsområdena som är identifierade, var de olika beroende på vilken bransch du tillhörde och vilken bakgrund du hade, eller var det generellt? Ganska, vi tänkte precis på det, men ganska så samma faktiskt. Det var väldigt mycket lika utmaningar, vilket överraskade oss lite grann. Sen var det naturligtvis så att i vissa typer av branscher, vi hade en del bolag som var personalintensiva. Som egentligen krävde till exempel städbolag som kräver nya människor för att få en omsättningstillväxt. Då blev ju utmaningarna kanske lite åt medarbetarsidan naturligtvis. Medan om det handlar om en del mer kanske högteknologiska företag som levererar på en global marknad, då var affärsmodellen kanske något mer tydlig i de frågorna. Men överlag faktiskt förvånande mycket liknande. Vi blandar de här grupperna i diskussioner med olika företag och de hittar varandra väldigt snabbt i termer av rekrytering eller kulturbyggande eller vad det nu var för någonting. Så det var lite kul faktiskt. Det finns en liten skrift om det som man kan komma åt. Jag vet inte om man kunde föra på Scaleups hemsida. Ja. Där kan vi hjälpa till att förmedla. Vi kan hjälpa till att dela den, absolut. Härligt. Hör du, sammanfattningsvis en one-liner från mig utifrån det du sa. Ska man åka tåget snabbare till Stockholm så gäller det att öka hastigheten på loket och inte springa i vagnen. Nej.